allihopa, och jag hoppas att ni ska hjälpa oss att sprida den här stora och fantastiska utställningen. Finns här i Sollentuna, att ni sprider det här till kompisar och bekanta. Ja, jag lämnar det. Tack så mycket. Kära konstälskare, för jag får väl kalla er det, kära konstnärer. Först och främst tack för att jag fick komma hit idag och inviga den här utställningen som kanske får betraktas som årets mest spännande och betydande utställning. Jag heter Karin Ekdahl Westberg, ordförande i Landstingets kulturnämnd här i Stockholms län alltså. Syftet med den här utställningen är att sammanföra dagens främsta målare i flera generationer. Jag tror det kallades så att det var tre generationer representerade här. Det är ju fantastiskt intressant och visar ju också ett brett spektrum, skilda formspråk, och visar väldigt tydligt var svensk måleri befinner sig idag. 26 konstnärer finns under samma tak här i Edviks konsthall, och tillsammans har de påverkat och skapat begreppet svensk samtidsmåleri. Och efter att ha tjuvkikat lite här har fått en privat visning med Ricardo som var mycket intressant. Så måste jag säga att utställningen är helt fantastisk. Jag hoppas att ni har hunnit runt lite, men annars har ni en väldigt härlig stund framför er. Och jag tror att det är någonting med ljuset också i den här hallen som gör att, och hängningen och allting som gör att det blir en otroligt härlig bild och ett intressant avtryck av svensk samtidsmåleri. Får jag också passa på då, när ni tvingas lyssna på mig ett tag här, även om ni inte är här för att titta på mig i första hand, så vill jag säga någonting om den konstverksamhet som vi bedriver i Stockholms läns landsting. För den har ändå en viss betydelse för svensk samtidsmåleri. Och jag ska bara kort säga att när vi bygger om våra sjukhus och vårdinstitutioner och offentliga lokaler, så går 2% av de kostnaderna för inköp till konst, eller inköp av just konst och konstnärlig gestaltning. Det är på sin plats att nämna det då, eftersom det är ett starkt stöd till samtidskonsten. Och för oss är det jätteviktigt att det finns gallerier som bedriver en kontinuerlig, seriös och en utställningsverksamhet med hög kvalitet. Och det får man ju verkligen säga att det görs här i Sollentuna.